Det här är Maria. Hon är 22 år och lite sen till ett möte. Så just nu sitter hon och överväger en omkörning för att hinna i tid. Och det är... Oh! Det är inte helt säkert att den här manövern faller väl ut. Ungdomar är överrepresenterade i olycksstatistiken. Och det beror inte bara på att de är mindre tränade som bilförare. Nej, nu tror sig forskarna hittat en del av förklaringen någon helt annanstans. Marias kropp må ha nått sin fulla längd. Hennes hjärta och hennes njurar och lever är färdigutvecklade sedan länge. Men det finns ett organ som inte är färdigt. Ett organ som fortsätter utvecklas bortom de åldersgränser vi har satt upp för alkoholinköp, rösträtt och inte minst bilkörning. Dagens program handlar om den unga hjärnan. Den hjärna vi har i tonåren och åren precis därefter. Det är en tid i hjärnans liv som vi vet relativt lite om, men det håller på att förändras. Just nu så väller det in en ny kunskap om hur det går till när hjärnan går från tonåring in i vuxenlivet. En sommarnatt i början av juni för 2 år sedan förändrades Peter Pirkos liv för alltid. Ett ögonblicksbeslut, en idé som just i stunden verkade så bra, och livet togs en helt ny vändning. Vi var ett gäng kompisar då över här i parken och sånt och drack och hade kul och en kompis hoppar i. Jag ser att han badar och tänkte, varför inte jag? Men sen så klev jag upp i vattnet och tänkte så här, det var ju kul, vi hoppar en gång till bara för skojs skull. Då klädde jag av mig alla kläder för jag ville inte blöta ner mig blöta kläder mer. Och hoppade i en gång till och då dök jag just och slog i huvudet och skadade nacken kraftigt. Peter var 20 år, precis den åldern när många tar stora risker, gör saker som kanske inte alltid är så genomtänkta. Snabba beslut som samma person nog inte skulle tagit några år senare. Visst, en hel del har nog med erfarenhet att göra, men det finns faktiskt en förklaring i hjärnan också. I hur hjärnan utvecklas när man växer upp i tonåren och i det tidiga vuxenlivet. We know that the prefrontal cortex is involved in inhibiting behavior. So you might go out and think, hey, it looks really fun to bungee jump. I really want to do that. And then your frontal lobes will kick in and say, actually, you know, it looks really quite dangerous. I think I probably won't, even though I might get a thrill out of it. And the idea is that because the frontal lobes, the prefrontal cortex of adolescence is still developing, they don't have as much ability to inhibit their impulsive behavior as adults do. So that manifests in things like risk-taking in dangerous situations. En spännande sak som forskarna vid London University College konstaterat, och även andra forskare runt om i världen, ja, det är alltså att prefrontalkortex, den del av hjärnan som bland annat ser till att vi tänker oss för innan vi kastar oss ut i riskfyllda situationer, ja, den delen ser inte likadan ut hos en tonåring som hos en vuxen. That's the area that is most different in humans and in any other species, including our nearest relatives, the apes. So it's much bigger, the prefrontal cortex is much bigger in humans. And that's not surprising when you consider the types of ability that seem to rely on the prefrontal cortex. Things like planning and decision making and memory and multitasking. Also things like self-awareness and understanding other people and understanding other people's mental states like their intentions and their emotions. Hjärnans delar hos en tonåring mognar alltså i otakt. De mognar bakifrån och fram. Ja, riktigt så enkelt är det inte, men ungefär.
Och det nya som man upptäckt är att den här främre delen, hjärnans kontrollstation, prefrontala cortex, snabbt hamnar på efterkälken och är inte färdigutvecklad och mogen förrän i 25-30 års åldern. Och vad menas då med det, att den inte är mogen? Jo, två saker egentligen. När hjärnan mognar så blir nervsignalerna mycket snabbare och effektivare. Och det har att göra med att nervernas utskott myeliniseras. De får ett slags isolerande skikt som gör att nervsignaler kan hoppa fram längs med nervtråden och därför går mycket snabbare. Det andra som händer är att onödiga nervceller och onödiga synapser, alltså kontakterna mellan nervcellerna, gallras bort. If the brain in this particular environment needs to use certain brain connections, certain synapses, those will become strengthened, while synapses or connections that aren't being used are just pruned away. In other words, the brain can channel its energy into the remaining synapses that are used, that are needed, while not wasting energy on synapses that aren't needed. So that's it increases the efficiency of networks of brain cells. Det är inte bara det här med att följa impulser och att ta risker som skiljer tonåringens hjärna från den vuxna. Det finns också en hel del andra sociala funktioner som tycks fungera annorlunda. Alltså hur vi människor förstår, tolkar och reagerar på andra människors känslor, avsikter och handlingar. In this part of the experiment you're going to read some sentences describing emotional situations. Forskarna här i London har med hjälp av magnetkameraundersökningar och så såna här beteendeexperiment ringat in vilka delar av vår hjärna som ingår i den här sociala hjärnan. Both adolescents and adults use the social brain, use that network of regions, but there's a crucial difference, and that is that adolescents seem to use one part of it more than adults do. That part is the medial prefrontal cortex. Prefrontal cortex igen alltså, den där kontrollstationen framme i pannloben. I flera försök så har Londonforskarna upptäckt att just den delen av hjärnan arbetar annorlunda hos tonåringar. När man till exempel lät försökspersoner tänka sig in i socialt besvärliga situationer, sånt som kan göra en generad eller få en att känna skuld, ja då arbetade den mellersta delen av prefrontal cortex mycket intensivare hos tonåringar än hos vuxna. Exakt varför vet forskarna inte, men det kan ha att göra med att den delen ännu inte är helt färdigutvecklad. That part of the brain has not been fine-tuned. It hasn't had its excess synapses or connections between brain cells eliminated. So it's working less efficiently, and that might be why it produces more activity to achieve the same goal as this part of the brain in adulthood. Tonårstiden är en mycket speciell tid på många sätt, och inte minst då i hur hjärnan fungerar och beter sig. Det är ingen rak, gradvis och stabil utveckling av hjärnan från barndomen till vuxenlivet. Många beteenden pikar under tonåren och lugnar sedan ner sig. Och det finns en obalans i hur hjärnan utvecklas. Som att det limbiska systemet, de delar som kopplas samman med känslolivet, mognar snabbare än kontrollfunktionerna framme i pannloben. If you're an adolescent, your limbic system works fine, so you're getting all the kind of excitement and reward and fear from stimuli in the environment, but your frontal lobes aren't working well enough to tell you to stop doing whatever you're just about to do, you know, your bungee jump or whatever. Ångrar du att du har tagit så mycket risker under tonåren och sådär? Absolut inte. Jag ångrar inte så här hoppet, eftersom man har fått en sån bra syn på livet att man vinner mer än vad man förlorar på såna här saker. Tonårshjärnan är alltså inte helt mogen för alla de situationer som den utsätts för. Och som vi hörde så är det särskilt sådana situationer som inbegriper genans och pinsamheter och skuld. Och en väldigt bra grogrund för just sådana jobbiga situationer finner man ju här, skolan. Här i skolan så ska man vara både snygg och cool och populär. Och gärna smart förstås, fast helst inte för smart kanske, för då riskerar man att stämplas som ocool. Dessutom så ska man kunna hantera och klara av rätt så avancerade sociala prestationer. Vissa av dem
skulle många vuxna hellre dö än utsättas för, som den här. Håret brydde sig både männen och kvinnorna om. De gned in huden i parfym med väldoftande oljor som skulle skydda mot ökenvindar och sol. Det är en välbekant situation för oss alla. Dags att hålla föredrag, att få allas blickar riktade mot oss. Louisa, hon har valt ämnet antikens Egypten. Hon har läst böcker, hon har surfat internet och förberett sig väl. Hon älskar att ha uppmärksamhet. Och det syns i hennes hjärna. Det första man kan se, det är att Louisa har en ökad aktivitet här på vänster hjärnhalva jämfört med den högra. Och forskningen visar också att positiva tankar är kopplade till vänster hjärnhalvan. De som är mer pessimistiskt lagda tänker negativa tankar, ja, de har en ökad aktivitet på den högra sidan. Så här kan vi ganska tydligt se att Louisa inte alls tycker att det här är något vidare jobbigt. Man kan till och med se att hon verkligen njuter. Hennes belöningssystem har kickat igång. Nucleus accumbens och den ventrala tegmentala arean, ja, de heter så. De skickar ut kemiska duschar av positiva endorfiner och dopamin i hennes hjärna. Men sen är det ju så att inte alla reagerar på riktigt samma sätt. Kopparhaltig bergart, och det var väldigt viktigt med smink runt ögonen. I de flesta av Lovisas klasskamraters hjärnor ser det helt annorlunda ut. De här röda, små mandelformade sakerna heter amygdala. Det är en uråldrig struktur som finns i hjärnan av en anledning. Amygdalan aktiveras då vi blir hotade. Den ställer in oss på överlevnad, på kamp eller flykt. Det här överlevnadssystemet hålls i schack av den styrande och kontrollerande prefrontalloben som oftast lyckas lugna ner aktiviteten i amygdalan. Men hos vissa människor är det svårare än hos andra. Anton är näst på tur att hålla sitt föredrag. Och i hans hjärna så pågår något som närmast kan beskrivas som ett krig. Anton har gruvat sig för den här dagen i över en vecka. Att stå framför klassen är det absolut värsta och mest skrämmande han vet. Här har prefrontalloben extremt svårt att hålla emot den överaktiva amygdalan. Och hypotalamus, som känner av den biologiska balansen i hjärnan, adderar till problemet. Den beordrar binjurarna att producera stresshormonet kortisol som översvämmar hjärnan. Då överlevnadssystemet skenar på det här sättet förbereder sig hjärnan på att göra något drastiskt. Det är inte omöjligt att man i en sån situation faktiskt reser sig upp och lämnar platsen. Att vara i fokus för allas uppmärksamhet och bedömas av andra när man håller föredrag är ju inte den enda potentiellt jobbiga situationen i unga år. Nej, man ska dessutom debutera på en annan arena. Den sexuella. Och det kan vara minst lika pressande som att tala inför folk. Och sexdebuten är ju bara en del i ett mycket större steg för hjärnan. Ett steg mot någonting som det berättas om i filmer och böcker. Någonting som det sjungs om i sånger. Kärleken. Att komma en annan människa riktigt, riktigt nära. Visste ni att man faktiskt kan se i hjärnan om någon är kär? Eller om någon bara är ute efter ens kropp? Förälskelse, passionerad förälskelse, syns i hjärnan. Man kan faktiskt till och med avslöja om någon ljuger när hon eller han säger att de är förälskade. Det hävdar i alla fall forskare här vid London University College som lyckats fånga i bilder hur en förälskad hjärna ser ut. For the first time in human history, we are capable of actually measuring objectively subjective states. I mean, see, when I say I am in love, you cannot be sure of that, but I can be sure. I know that, right? It's a fact that I know. But now what you can do is to actually look at the intensity of activity in my brain and say, oh yeah, well, he is deeply in love. Forskarna lät olika försökspersoner ligga i en sån här magnetkamera, en maskin som kan mäta aktiviteten i valda delar av hjärnan.
Man ville veta om hjärnan reagerade annorlunda när försökspersonerna fick se på bilder av någon de var passionerat förälskade i jämfört med bilder på bara vanliga vänner. Om det fanns någon slags kärlekssystem i hjärnan. Och visst var det så. The system that regulates the bonding and the love relationship is extremely well developed in man, probably much more primitive in lower animals, but it is, I think, roughly the same system. Det som Semir Zeki och hans kollegor såg var att det tycks finnas ett helt system av olika områden. Ett kärlekssystem som aktiveras just vid passionerad romantisk kärlek. Insula, putamen och amygdala är några av de delar som aktiveras när man får syn på sin älskade. Och att just de här delarna kopplas samman med passionerad förälskelse är inte så konstigt. The insula has been found to be active with distressing signals, and the sight of a lover who either leaves or is in trouble is, it can be a distressing signal. The putamen is often associated with the preparation of a motor act of defense, and it's interesting that both the putamen and the insula are also activated with hate. Ja, du hörde rätt. Samma områden som aktiveras vid förälskelse triggas också av hat. Men det finns en viktig skillnad. Vid förälskelse så deaktiveras vissa delar av hjärnan. Vissa delar är alltså inte lika mycket på hugget som normalt. Och det är delar som brukar förknippas dels med omdöme, dels med förmågan att skilja på sig själv och andra. In love, you abandon yourself to love, you're trusting. You don't want to exercise judgment all the time. Are they doing this? Are they doing that? How shall I react? Whereas in the hate, you want to react all the time. You want to be careful. You want to predict what they're going to do so that you can mobilize yourself. Passionerad förälskelse lämnar alltså avtryck i hjärnan. Det är en stor händelse och väldigt energikrävande för hjärnan med många hormoner och andra signalsubstanser inblandade. Men så är ju sällan passionerad förälskelse något som varar, utan det övergår ju för det mesta till en annan form av kärlek. Kanske lite lugnare för hjärnan. Men minnet av förälskelsen finns kvar, och längtan efter att få känna det igen. There is an addiction to love. There is an addiction to a lover. There are people who are addicted to being in a state of love. And no doubt, they are addicted to that state because it correlates with the release of hormones which put you in a feel-good state. Efter hjärnans långa skoltid så är det dags för nästa steg, arbetslivet. Och här kan hjärnan verkligen blomma ut i full kreativitet. Men kan också stöta på problem. Vissa arbetsplatser riskerar att ge permanenta skador på våra sinnesorgan. Skiftarbeten, att vända på dygnet, det påverkar hjärnans själva biologiska klocka. Stressiga arbetsplatser bryter ner vårt immunförsvar och leder faktiskt till att synapser och hela hjärnceller dör. Och monotona arbeten skapar tristess som också kan leda till celldöd. Alltså miljöer som är rätt långt ifrån den vardag som evolutionen en gång formade oss för. En allt vanligare arbetssituation för hjärnan nu för tiden, det är såna här miljöer. Och att sitta och stirra in i såna här apparater. Många av oss tillbringar en stor del av sin vakna tid i allt mer teknikintensiva och informationsrika miljöer. Det är tv-apparater, datorer och telefoner, sms, mms, röstbrevlåda, internet och gud vet vad. All den här nya tekniken ger oss snabba kommunikationsredskap och effektiva arbetsverktyg. Men är det bara bra? För att se hur vår hjärna reagerar på alla intryck i den nya verkligheten så öppnar vi helt enkelt hjärnan och tittar efter. Klockan är 2 på eftermiddagen och det pågår en livlig aktivitet på tidningsredaktionen.
Mitt i smeten sitter journalisten Henrik. Hans uppgift för eftermiddagen är att skriva en artikel om multiresistenta bakterier. Det bör gå bra. Han har användbara anteckningar, fått bra bilder från fotografen och har två dryga timmar på sig innan pressläggning. Nu gäller det bara att lyckas koncentrera sig i larmet på redaktionen och få full tillgång till sitt arbetsminne. Då vi lyckas koncentrera oss på en uppgift och hålla vår uppmärksamhet under kontroll blir det en högre aktivering i pannloben och hjässloben. Och det är i stort sett samma områden som vårt arbetsminne använder sig av. Och så länge Henrik nu lyckas hålla kontroll på sin uppmärksamhet kommer arbetsminnet att arbeta till full kapacitet. Men nu blir det problem. Henriks redaktionschef har en ny arbetsuppgift för Henrik. Hon vill att han ska göra en uppföljning på ett aktuellt kriminalfall. Det vore bra om du skulle kunna kontakta honom imorgon. Nu? På en gång? Nej, imorgon. Imorgon? Ja. Fallet är intressant och Henrik märker att hans uppmärksamhet vandrar iväg till den spännande kriminalhistorien. Samtidigt plingar det till i Henriks inbox. Han har fått ett mejl från bostadsrättsföreningen. Henrik påminns plötsligt om att han inte hunnit förbereda en fråga till nästa veckas styrelsemöte. Nu har Henrik tre arbetsuppgifter som pockar på hans uppmärksamhet. Samtidigt gör sig omvärlden allt mer gällande. Telefonsignaler, datorer och samtal runt omkring stör Henrik i hans koncentration. Sådana här signaler som pockar på vår uppmärksamhet och som är bortom vår kontroll, så kallad stimulusdriven uppmärksamhet, drar nämligen igång delar av hjärnan som inte alls sammanfaller med arbetsminnets och som äter av arbetsminnets kapacitet på ett rätt drastiskt sätt. Resultatet blir att kvaliteten på Henriks artikel riskerar att bli betydligt sämre. Och risken finns också att han inte ens hinner bli klar i tid. Allt beroende på att hjärnan just nu processar helt irrelevant information. Torkel Klingberg, du har forskat en hel del på hur hjärnan fungerar i sådana här miljöer. Hur har arbetssituationen för hjärnan förändrats om man ser över de senaste generationerna? Det har naturligtvis skett enorma förändringar om vi går från ett bondesamhälle och in till det här datoriserade samhället vi har nu. Och det ställs större krav på tänkandet, problemlösandet och förmåga att ta till sig information. Och jag tror man kan isolera tre faktorer som är särskilt viktiga. Det första är då att ta till sig information, att informationsflödet har ökat. För det andra att mängden distraktioner, alltså det som man ska försöka filtrera bort och strunta i som grannarnas samtal eller mobiltelefonsignaler, det har också ökat. Och för det tredje, att göra flera saker samtidigt är någonting som vi försöker ägna oss åt mer och mer. Prata i mobiltelefon och åka bil, sitta i möten medan vi smsar. Och den här förändringen drivs till stor del av tekniska möjligheten att göra två saker samtidigt. Vilka tecken ser du på i oss människor att hur vi reagerar på den nya miljön då? Det är många som beskriver att de känner sig otillräckliga eller att hjärnan svämmar över om man så vill. Och det här tror jag är ett av de tydligaste tecken. Sen så är frågan då, är det här skadligt? Betyder det att våra hjärnor håller på att smälta samman eller att vi håller på att se epidemier av ADHD? Och där tror jag inte att vi behöver vara rädda. Men än så länge så verkar det ju som att alla krav ökar hela tiden. Jag tror att vi kommer behöva tänka på mental ergonomi så vi inte sätter för stora krav på våra förmågor. Om man nu då tar hänsyn till hur den här översvämmande hjärnan påverkas, hur ska man formge en arbetsplats att Henrik faktiskt ska kunna göra så bra jobb som möjligt? Jag tror det är svårt att ge generella svar på att så här ska du alltid sitta eller arbeta. För det beror ju på situationen, på uppgiften. I en fas när Henrik då ska samla information, då kanske han behöver mycket kommunikation och stimulans och information. Men i en annan fas så kanske han behöver koncentrera sig. Och vad vi då vet är att det här som kallas för arbetsminne,
Det äts upp, vår kapacitet äts upp av distraktioner och äts upp av att försöka göra två saker samtidigt. Alltså det konsumerar en del av den kapacitet vi har. Så vill du kunna koncentrera dig och göra 100% så ska du göra en uppgift i taget och inte låta dig störas av irrelevant information. Tack Torkel. Ja, när hjärnan blir översvämmad på det här sättet, då är ju tanken nära till hands. Tänk om det fanns en outnyttjad potential här inne. Tänk om hjärnan hade en reservkapacitet som man kunde koppla på när det som bäst behövdes, när man behövde öka prestandan i hjärnan. Den tanken, den önskan är det andra som har haft före mig. Det finns en gammal seg myt om att vi bara använder 10% av vår hjärna. Jag tror det kommer sig av att en psykolog som levde på 1800-talet, i slutet av 1800-talet, pratade lite grann om att människor inte kan utnyttja sina kapaciteter fullt ut. Så småningom togs den här idén upp utav människor som kopplade ihop det med hjärnan och ansåg att det är bara en del av hjärnan alltså som fungerar. Och 10% lät bra. Det är bara det vi använder. Alltså finns det 90% outnyttjade resurser. Wow! Det finns inte någon sanning bakom detta. Det är så att vi använder väldigt stora delar av vår hjärna. Men vi använder kanske inte aktivt alla delar fullt ut. Och vissa delar, kanske en liten smärre del, är mer aktiv än annan när vi gör en viss sak. Men det måste ofta ha understöd av andra delar. Genom att systematiskt kartlägga hjärnan så kan man se att alla delar i stort sett av hjärnan har en funktion och börjar bli mer eller mindre välkänd. Och det skulle sannolikt vara så att ha en hjärna som bara utnyttjar 10% av sina resurser, det vore ett enormt slöseri. Det är inte omöjligt att vi i framtiden kommer lyckas förverkliga drömmen om en optimerad hjärna. Vad sägs om ett minnespiller? Ett piller som gör det lättare för oss att komma ihåg saker, till exempel det vi har pluggat inför en tenta. Det är ett helt realistiskt scenario enligt forskare. Nu lär det väl dröja ett tag innan vi får ett effektivt minnespiller att ta till. Men redan nästa vecka ska vi tala mer om minnet. Det är det sista avsnittet i vår serie om en hjärnas födelse, liv och död. Och det handlar om den åldrande hjärnan. Då ska vi få reda på hur det kommer sig att vissa blir glömska och virriga på ålderns höst. Medan andra förblir klara i knoppen ända till slutet. 8, 3. Bra! Där fick du jobba med ditt arbete. Absolut, det känns ju. Det märks inget konstigt på den när man tittar på den så här utifrån, men den har drabbats av hjärnans värsta fiende. Det har funnits en uppfattning att de hjärnceller som man föds med, de behåller man hela livet. Idag vet vi bättre.